Så idag är det ben och sen ska vi faktiskt svara på lite frågor och äta. Ja, äta. Vi ska svara på frågor och äta helt enkelt. Så vi börjar med, vad är det på strumpan? Okej, tar vi en fot först. Vad ska vi gå ut och göra då? Ska vi spela fotboll då? Inte åka sparkcykel då? Jag vill åka sparkcykel. Jag vill åka sparkcykel. Vill du det? Den är stickig. Nej, den är inte stickig nu. Pappa har fixat det. Ja, pappa har fixat det. Känner du? Hulkens mage. Hulkens mage. Ska vara på Vins mage. Och så ska vi med armen här. Vart är armen? Snyggt. Hulkens mage. Så ja. Så ja. Hej killen. Ska du vara lilla Hulken? Ska vi så är det inte sticks. Och så. Känner du? Den sticks inte. Och så ska vi prova med ansiktet på då. Vill du se det i spegeln? Så, ska jag lyfta dig så får du se. Kom, kom. Oj. Hulken! Är han stark då? Får se hur han gör då. Hur gör Hulken? Titt ut! Nu är vi redo att åka sparkcykel. Ja, vi börjar med utfallsgång så tänkte vi köra lite hackskott faktiskt. I kombination med ett superset. Och då kommer vi använda band på höften och så ska vi köra en liten juck. Stor juck. Men det är riktigt bra kontakt i rumpa så nu kör vi. Kört, typ 4, 3. Men vi har värmt upp. I typ något, alltså det var inte så mycket uppvärmning. Men jag kände att jag fick lite självförtroende här, så jag lastade på lite till här. Men jag vet inte om det kommer att gå så bra. Jodå. Man kan inte ha den inställningen, då kommer inte klara det. Utan det är bara att köra, och failar man så failar man. Jag menar, det värsta som kan hända är att man gillar sig liksom. Ja, exakt. Om man bryter ut benet. Men jag kommer hjälpa dig. Jag got your back. Nej, jag skojar bara, var inte rädd. Nej. Men okej. En bra. 2. 3. 4. Kom igen. Kom igen, Tommy. Jag var väl lite väl optimistisk och tänkte att på mitt fjärde set, helt nyvaken, skulle maxa 80 kilo. Jag blev lite nervös faktiskt. Man måste våga chansa för att lyckas. Ja, men alltså jag tänkte att det här går bra. Och sen så när jag väl började tänka, så vet jag att jag har fastnat mitt den här gången tidigare av att jag har övertänkt. Och egentligen så klarar jag det. Men det sitter i huvudet. Lite tips när man kör utfallsgång, det är att man ska hålla armbågarna tätt intill till kroppen. Och verkligen ta steg för steg. Stressa inte, för det har jag gjort. Och då ramlar man. Så steg för steg. Kan så. Stöd er på det benet. Och gör redo för nästa steg. Och nästa. Så. Och viktigt att in med armbågarna. Så det är ett fast grepp. Det kommer att gå bra. Bra! Jag skickade låtjacka på. Det här är asbra utfallsgång. Den är inte så här, den är inte så hetsig så man blir inte så upphetsad när man... Det är sant. Den är bra flow liksom, så man får in stegen bra. Vidare till hackskotten. Den har vi kört oändligt många gånger. Ja, det är typ Det är en klassisk övning som vi typ alltid kör. Verkligen. Det är väldigt bra variation till knäböj tycker jag. Ja, precis. Man kopplar bort
på överkroppen eller så. Precis, Eller man bara man pressar kan benen. fokusera på att pressa med benen och jag gillar den här bättre än typ sittande läggpress. För att jag tycker att jag får bättre kontakt. Men jag vet, då gillar jag också läggpress. Men grejen är att den här finns ju inte på så många gym. Nej, Men legpress finns ju på de flesta gymmen. Precis. Så man kan välja, så väljer man såklart den här före. Men legpress är ju det som man också ska Exakt. köra. Då ska vi köra det i superset med band här. Ska vi fästa det här? Ska vi jucka lite? Ja, precis. Jag instruerar det här väldigt tydligt och fint. Det är viktigt då. Det man ska tänka på då, det är att när man skjuter ifrån med höften ska du ställa upp. Så verkligen spänn bålen, in med höften, så svanka inte utan precis och squeeze. Och det är precis där bålen kommer in, där måste ni spänna med bålen för att få den här raka linjen och stabiliteten i kroppen. Mycket sätt och valt övningar som inkluderar alla benmuskler, både framsida och baksida, men även bål och mycket helkropp. Det tar ju liksom på krafterna och lyfta vikten i hacksporten, men också ta sig fram in utfallsgång. Så att det har blivit färre övningar men tyngre övningar. Ja, väldigt mycket basövningar som involverar hela kroppen. Precis. Så nu ska vi köra scorpion squats, heter det så? Vi har döpt det till det. Vi har döpt det. Ja. Jag har en liten lösning till er som har såna här smittmaskiner. För att alla smittmaskiner sitter ju inte fast i rotatorn, utan vissa är faktiskt byggda så här också. Så att det ni gör då är att ni tar bandet. Så. Och haka fast den bara. Så att klämma er. Så det som händer då är att den kommer stanna. Inte jättemycket, men tillräckligt för att det ska gå att köra övningen som vi ska köra nu. Så det ni behöver är en bänk, en smittmaskin, golvet är lite glatt, så behöver ni någonting som ligger emot det, för annars kommer en bänken glida iväg. Så att den inte glider när man kör. Du vet. Det ni gör nu är att ni lägger höften här på kanten. Så. Och så tar ni hälarna. Natten. Så. Glasbiten. Snyggt! Det viktiga här är att ni verkligen trycker ner höften när ni kör och squeezar med rumpan. Och nu förstår ni varför det här gummibandet var så viktigt, för att det håller emot när man har fötterna på stången. Här är det viktigt också att man verkligen tittar neråt så ni inte tittar uppåt, för då får ni en liten bananrygg om ni tittar uppåt. Jackie, kan du visa? Precis. När ni tittar uppåt så är det lättare att man slankar. Så ner med huvudet. Squeeza! Snygga biceps i alla fall.
bil Vince. Snyggt, vad snabb du är. Inga problem. Pappa, Ja, titta där! vad ska jag se? Vad är det du ser för något? Där. Vad säger du? Jag ser där. Du ser där. Ja, är det en plastpåse som flyger iväg? Ska vi städa den då? Kan du åka till den? Du ska på plastpåsen. Du plockar upp det här skräpet. Ska vi gå och sortera det här då? Länge. Ja, i sorteringen. Nu kommer en bil. Då är det inte Håkans bil. Det var inte Håkans bil, nej. Jag ska gå och sortera plasten. Kom. Ja. Hej. Tja. Eller? Där var papp. Här är plast. Kolla, här hänger ner plasten med. Matbilen. Vi kan sätta. Och 1, 2, 3. Så, mycket jobbat. Nu har vi ställt lite idag på gatan. Nu är det i alla fall dags för käk. Och vi hamnade inte helt otippat på Kato, en sushi-restaurang. Yes. De har mycket annat också. Ja, men jag tycker faktiskt att pokeballs, de är bra faktiskt efter träning. Man får lite fett, man får lite kolhydrater, man får lite protein, grönsaker, god sås. Och det är bara så himla enkelt. Ja, En bowl liksom. Hur känner du efter passet? Var det bra? fungerar. Ja. Nej men det var jättebra pass. Alltså, vi körde bara 3 övningar. 4. 4, ja. Väldigt lite. Men ibland så, alltså, det känns som att folk komplicerar det för mycket. Ja. Och det handlar bara om så här kvalitet. Men faktiskt. Hur länge har du tränat? Jag har kört, det är ganska många år nu faktiskt, det är 9 år som jag har haft gymkort. Ja. Men jag har ju inte så här kört tungt under hela den här tiden. Jag började med så här gruppträningspass och lite sånt som var kul, men sen kände jag att jag liksom ville bygga muskler och utmana mig själv och liksom Forma kroppen, liksom. Exakt. För visst, alltså, om man kör mycket så här gruppträning och sånt, alltså konditionsträning, då är man blir smal. Men jag kände att jag ville ha liksom lite mer former och känna Typ stark, ja, men känner mig stark och så liksom älskar känslan av att hålla i vikter och bara, Exakt. det är så girl power. Det är Liksom. så här rå känsla liksom. Ja, exakt, precis. Så, Men när började du träna riktigt då liksom? ja, men jag tror att det var kanske 5-6 år sedan. Så det är ändå ett tag som jag har kört, men man lär sig så mycket nytt hela tiden. Alltså, Ja. Det ändras ju typ trender också. ja, men testa nya, alltså det finns nya maskiner eller nya övningar, och det kan vara övningar jag har hatat som typ knäböj. Något jag fortfarande typ hatar, men det finns massa olika varianter på det. Ja, men som du är väldigt bra på att hitta på allt möjligt som... Jag hittar på det med ja, men faktiskt, så nu är jag så här, börjar tycka om det mer och mer. Man får liksom hitta sin grej och vad man tycker är kul. Exakt, och det som är så viktigt att nämna också att varje persons träning är väldigt unik. Våra kroppar är unik och vår livsstil är också väldigt unik. Alla har inte samma jobb, inte alla har samma tider, inte alla har samma familjesituationer eller genetiska. Ja, mina lår. Det är ju något, alltså Jag har jättelånga lår, Ja. så de har svårt att gå ner. Ja, vi får visa en annan gång. Så ja, det kan vara väldigt olika och så att det är som inget så allt eller inget koncept. Många frågar mig i alla fall så här, ofta, ja, men hur ska jag träna, hur ska jag göra, vilken mat ska jag äta, vilken övning är den bästa? Men det finns ju ingen så här, den bästa, utan det finns en pott med övningar som är bra just för dig, men man måste nästan testa sig fram för att hitta sin grej. Så att mitt bästa tips är egentligen när man verkligen vill komma igång, det är att dels göra det man tycker är kul, men också våga testa er fram och var inte så himla kräsen på nej men jag vet inte om det inte funkar eller men jag vet inte om det är bra nog, kanske jag slösar bort min tid, men nej, man lär sig hela tiden och utav den lärdomen så kommer du också hitta ditt sätt och det är så man också hittar sin egen utveckling. För det är sin egen kropp, man kan som inte riktigt, visst man kan jämföra delvis och folk har gjort och så, men i slutändan så är det bara vad man själv liksom tycker funkar bäst. Det är så rätt. Jag minns så här, första året, då kände jag så här, typ snart kommer jag falla tillbaka till att vara, alltså till det normala, för
alla frågar mig så här, men hur länge ska du hålla på att träna så här? Ja. Hur lång ska din träningsfas vara? När ska du Exakt. sluta träna? Och jag Ja. bara, men jag tycker om att träna så här. Ja. Och man hela tiden tänkte så här, men det här är ju tillfälligt, men det var så svårt för folk att förstå att så här, det här är en livsstil som jag har Exakt. valt och jag vill faktiskt leva så här och så här, bara för att jag åker på semester en vecka så betyder det inte, och jag kanske inte tränar på en vecka, det betyder inte att jag där har förlorat allting. Exakt, och inte att du måste börja om heller. Nej, Utan alltså- det är bara på tåget igen. Ja, exakt. Jag minns att det var så mycket så här frågor från omgivningen i början. Så det var, och när ska du sluta? Ska du träna Vadå idag slut? igen? Ja, Man exakt. bara, ja. Ja, nej, det var... Stämmer det att fisa luktar sjukt illa när man äter mycket protein? Hur är det för er? Jag ska säga att min mage är ganska tålig. Jag har sällan haft problem för det. Men Ja, du kan ju äta typ så här 3 bars på en dag. alltså, jag blir lite såhär preggo-mage, typ. Lite uppsvullen, Ja, typ, sådär, bloated. Men Jag kan äta 1, 2 om det går typ så här 12 timmar emellan. Alltså jag måste verkligen så här, okej, nu är det okej att äta bars, nu är det inte okej att äta bars. så innan lägg dig så är det inte så bra. Nej, det är därför jag kör på morgonen. Vilka träningsskor rekommenderar du främst för gymträning? Och då har vi ju faktiskt en gemensam favorit här och det är faktiskt Nike Metcon. De är platta, de är stabila, de är smidiga, man kan ha dem till all gymträning nästan. Ja, och de är liksom inte så här för hårda som klassiska lyftarskor, så att man typ Exakt. bara kan göra en övning med dem. Nej. Utan de funkar jättebra så här, göra flera övningar med. De kanske inte funkar jättebra att typ gå på så här löpbandet och köra cardio eller något sånt. Inte springskor så, Nej, men utan det är gymskor. De är platta och så här lagom hårda. Jag tycker de är exakt. jättebra. Jag har dem, mina är ju svingammal. Mina är typ Metcon 2 typ, men jag Ja. älskar dem. Så, men du har ju nyaste. Metcon 6 har jag, exakt. Ja. Och de är hur bra som helst. Nice. Exakt. Och de släpptes nu 30 augusti. Det finns liksom lite olika varianter på Ja. dem, men jag tycker de är så bra. Hur kan man hitta dina recept på Lifesum? Det är egentligen att gå in på Lifesum-appen, söka på ditt namn och där ska det finnas ett begränsat antal recept. Och sen om man har premium så får man alla och även Greenplan. Precis. Ja, och det har varit lite sådär, beroende på vad man har för inställningar och så på sin app så kan det vara lättare eller svårare att hitta. Så att men om det är jättesvårt så kontakta supporten. Ja, Lifesum hjälper. Ja, det går jättesnabbt och de pratar svenska också, men även engelska. Nästa fråga. Är det onödigt att träna innan man ska dricka alkohol? Alltså jag tänker så här. Att kroppen är liksom inte så här, kroppen är ju inte skör innan alkoholen. Kroppen är ju typ skörare efter. Saltbalansen och kanske för lite sömn, vätske, precis sådana saker. Så jag skulle nog säga nej, träning är aldrig onödig. Det är väl liksom... Alltså det viktigaste är att äta ordentligt efter ett träningspass, men det ska man ändå också göra innan man ska dricka. Det är ju inte optimalt för att du liksom återhämtar inte kroppen på det bästa sättet efter ett träningspass. Så jag skulle nog inte köra det tyngsta passet och gå och dricka efter på det sättet. Men så länge man liksom inte har det som rutin, så att man gör det varje helg till exempel, så tycker jag att det inte är något problem. Nej, precis. Men det beror helt på vem man frågar, alltså, och vad du har för mål. Om du liksom ska tävla i någon särskild gren eller något sånt där. Då är så... väl alkohol aldrig bra? Nej. Alltså, men om det händer någon gång så det kommer inte påverka resultatet negativt. Nej. Däremot som Jackie säger, att om det skulle bli en rutin på det, att ni alltid går ut på lördagarna och tränar fredagarna, då kommer ju återhämtningen bli sämre. Men träningen är ju inte onödig för det. Det är ju fortfarande den där träningsdagen kommer ju fortfarande vara värt det i det långa loppet. I det långa loppet. Ja. Hur många dagar tränar ni i veckan versus vilodagar? Jag brukar köra 5 pass i veckan, träningspass, varav 2 stycken överkropp, fokus, axlar, bröst. Och så kör jag även triceps, 1 ryggpass
med biceps och 2 benpass där jag kör hela benen, ett kanske lite mer fokus rumpa. Och det är så mitt upplägg har sett ut de senaste åren. Vissa perioder som nu i somras så hade jag inte tid att träna lika mycket, eller var mest att jag ville njuta av solen. Så, ja, och då körde jag 3 pass i veckan ungefär. Det var någon vecka som jag inte fick till något pass, men nu känner jag att jag liksom är tillbaka till rutinen. Det är så mycket enklare under hösten. Tycker jag. Jag vet inte vad du tycker. Ja, men det är så sjukt. Jag tränar typ likadant som dig. Ja, det är så. Ja. Vad roligt. Men jag brukar köra rygg och axlar, tycker jag är nice. Och så kör jag enskilda armpass istället, men också ben 2 gånger. Så jag försöker ändå få igenom muskelgrupperna 2 gånger i veckan. Men det är inte alltid att det går, som Jackie säger. Så då brukar jag i alla fall ge tid för just överkropp som axlar och rygg, men även ben tycker jag. Så, men om jag inte hinner så vill jag ändå köra igenom dem 2 gånger. Så får armar och bröst och det så här. Ja, det får bli lite lidande. Ja. Men men det är 5 gånger i veckan brukar jag träna. Okej, vet du vad jag kommer göra? Jag kommer jaga dig! Jag kommer jaga dig! Spring! Spring! Ja, nu kommer jag ta dig! Nu kommer jag ta dig! Nu kommer jag ta dig! Jo, nu tar jag dig! Va? Nu tar jag dig! Är du rädd? Spring snabbare då! Spring snabbare då! Ja, nu kommer jag ta dig! Nu kommer jag ta dig! Oh, jag tog dig! Jag vill ringa Okej, spring då! pappa. Här är det! Bra! Han klarar det! Kan du dra ner så jag blir Hulken? Kan du göra mig till Hulken? Lite till. Okej, Gör så här. hjälper jag dig. Så. Och vet du vad jag kommer göra då? Jag kommer ta dig. Ska du springa då? Hulken kommer ta dig. Woho! Ja, Hulken! Ska vi kliva över där? Vad gjorde du innan du gör det här? Jag har faktiskt studerat till frisör, men jag jobbade inte som det, utan jag kände ganska tidigt att okej, men jag ville egentligen bara jag ville flytta, jag ville liksom starta mitt liv, och som lärling så i typ 3 år med en så pass låg lön så innebar det att jag inte kunde flytta, jag kunde inte skapa mig en buffert. Och så jag egentligen började jobba i butik. Jag har jobbat i hälsokostbutik, i skobutik och även i matbutik. I Kramfors? I Kramfors, och det är där jag kommer ifrån, uppe i Norrland. Och sen så har jag även testat på restaurangarbete tidigt, långt innan. Så att ja, det var så. Och sen så däremellan så började jag att träna faktiskt, och då insåg jag att wow, jag älskar det. Sen så har jag ett intresse för foto. Och vilket också gjorde att när jag väl började träna så blev det naturligt för mig att jag tog med mig kameran. Jag fotade, filmade lite för mig själv. Och någon gång ibland så kunde jag lägga upp på Instagram. Men det var ju egentligen bara för mig själv, och för jag tyckte att Instagram var en kul plattform. Men sen så började följare att reposta mina bilder och skrev fitness inspiration, och jag fattade ingenting. Vilket år var det här? 15 började allting, och sen så 16 då kunde jag väl säga liksom att jag hade följare, och jag var någon liksom. Men så att Och det var första gången vi träffades. För då, första 16? Ja, för jag tror att det var på någon, det var Bear Grylls var helt nytt. Ja, på, det fanns typ inte då. Det kom samma sommar. Ja, men i Solnahallen så hade det var någon sån här tyngre klassik eller någonting på våren eller hösten, och det var då du flyttade till Stockholm. Nej, det var 2017. 2017? Ja, okej. Ja, det var precis innan då. Ja, precis. Vi kan ta den här storyn lite djupare nästa gång. Ja. Men jag kommer från Kramfors och har jobbat i butik innan där, men är utbildad frisör. Så men vad har du gjort? Ja, men jag har väl gjort en del jag med. Jag är utbildad näringsfysiolog, så jag har läst till nutritionist på Stockholms universitet och Karolinska institutet. Och sen har jag även läst idrottsnutrition på Umeå universitet. Det är det här jag menar med att hon kan vara så flummig ja, och så bara så smart. Alltså det är ju så kul. Jag älskar den kombinationen. Ja, jag har pluggat ganska många år på universitetet, och
Sen har jag jobbat lite med kosttillskott som nutritionist, och just nu så jobbar jag med marknadsföring men även liksom en hel del nutrition på appen Lifesum. Och där har jag varit i 2 år just nu, och sen parallellt med allt det här så har jag tävlat i fitness också. Och där, jag skulle nog säga att så här, den stoltaste prestationen är när jag vann SM i Sverige 2017. För sen på EM så kom jag 7:a, och då känner jag lite så här. Även om så här, det är coolt att köra EM, så, men det känns så här, när man har vunnit i Sverige, så då känns det så här. Wow, för det var lite typ ett mål som jag hade som jag typ aldrig tänkte jag skulle lyckas med. Men det var så skönt att bara motbevisa alla sina hjärnspöken och så här. Wow, okej. You did it. I did it, exakt. Det är många som frågar också, hur gammal var vi när vi började? Vi var lika gamla faktiskt. Så jag var 21 och Jackie var 21 också när vi började träna. Så ni är lite äldre. Hur gammal är du? Jag vet inte ens. Jag fyllde 30 i somras. Gör du? Fyllde? Jag fyllde. Har du fyllt det? Ja. Alltså jag har ingen koll. Och jag bryr mig inte liksom. Så här, du kan vara 45 och jag har fortfarande hängt med dig. Liksom. Tillbaka in igen, dags att käka lite. Vad blir det för mat idag? Skräll, du gillar det va? Ja. Vem har lagat den då? Pappa och Vince? Okej. Smaklig måltid då? Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Tummen upp. Puss och kram. Hejdå. Hejdå. Hejdå.